välkommen till Morningstar. Kolla här. Här simmar två, vad det är för någonting, fåglar. Den ene följer den andra. Jag tror att det är en mamma eller pappa och ett barn som är ute och simmar här. Och då är det viktigt. Kolla, nu stannar ungen där. Undrar man, och han är den i kapp sin mamma. Så de inte kommer ifrån varann. Sticker de iväg där. Det är viktigt att man vet vart man ska. Att man följer någon som vet vart man ska. Och vet du vem jag följer? Jag följer Jesus. För Jesus har sagt så här. Följ mig. Så ska jag göra er till människofiskare. Då får vi vara hans lärjungar. Det är väl bra. Så får vi precis som de här fåglarna. Eller vad den andra tror du. Ja, någonting var det i alla fall. Precis som de som följde efter det här. Så får vi följa Jesus. För han vet alltid bäst. Han vet vägen. Jesus är till och med vägen. Och han är sanningen och livet. Det är bra. Följ Jesus. Så han. Det ska vi göra också. Då vill lärjungarna till honom. Ha nu en bra dag, så ses vi imorgon. Hej då!